Karl Wilhelm Lindskog föddes 1857 i Linneryd i Småland studerade teologi i Lund och blev 1896 kyrkoherde i Igelösa och Odarslöv. Lindskog som tidigare var vicepastor i Sillhövda i Blekinge hade blivit kallad hit av Gyllenkrok på Svenstorp. Ägaren till godset hade patronatsrätten till kyrkan och hade med det också rätt att tillsätta kyrkoherde. Dock stötte Gyllenkrog först på patrull då han ännu inte tillträtt vid kommisset Svenstorp och kallelsen avvisades först av domkapitlet. Karl Wilhelm Lindskog fick dock till sist tjänsten. Den nya kyrkoherden uppskattades av patronus, men denne dog redan efter några få år och med den nya patronus, friherren Axel Axelsson Gyllenkrog var förhållandet till kyrkoherden inte lika gott. Ett par decennier av ständiga konflikter följde. En av dessa gällde när på Svenstorp sommaren 1906 bestämde sig för att rensa ut gammalt skräp från Igelösa kyrka. Eftersom han var kyrkans patronus och kyrkan med det i praktiken tillhörde slottet kunde han göra nästan som han ville. Han beslutade att den danska gravkammaren, som en gång byggde en ulfält skulle tömmas på gammalt skräp. Kistorna var i dåligt skick och det kunde ha varit på sin plats att begrava de danska slottsherrarna på ett värdigt sätt. Men slottsherren beordrade sina drängar eller startade att ta och slänga ut kistorna. Lejonparten av det hela begravdes i en omärkt massgrav, men delar inklusive benrester ska enligt uppgift hamnat på kompost. Nyheten om det inträffade spreds inte bara i landets alla tidningar utan även utomlands. Kyrkoherde Lindskog hade nämligen anmält inträffade till myndigheterna och riksantikvarien begärde att få veta vad som hade gjorts. Detta var naturligtvis något som inte direkt skapade eller stärkte några vänskapsband mellan friherren och kyrkoherden. Det blev också 1912 en rättsprocess mellan Lindskog och slottsherren. Kyrkoherden ska ha rökt cigarr under ett möte och att fimpa på tillsägelse av patron något som denna så tog som en ärkränkning. Karl Wilhelm Lindskog härdade dock ut alla strider och kom att verka här fram till 1943. Han avled sedan i februari året efter. Carl Wilhelm hade redan under tiden i Blekinge gift sig. Hans änka Augusta levde till 1954, då hon dog 90 år gammal.